försök jag vara lugn. Jag ska försöka vara dräglig. Jag ska göra mitt bästa för att inte sparka sönder något. Jag ska försöka vara snäll. Jag ska försöka vara sansad. Jag ska göra mitt bästa för att inte slå ihjäl någon. Men det är svårt, svårt att sitta still när jag läser alla dessa rubriker. Det tar emot att inte göra någonting när jag ser på all denna statistik. Hon är sjukskriven, ensam med två små barn, men hon är inte tillräckligt sjuk. Nekad sjukpenning. Du kan gott gå tillbaka till arbetet, men prova då själv när du har skitont dygnet runt. Och se hur mycket du kan jobba då. Ja, jag vet, det finns lagar om sånt där. Men hur fan ska jag sitta här och fortsätta som vanligt när den här kvinnan ska gå hem och gråta tyst när barnen somnat? Sitter ni och har det skönt på era höga stolar? Hon var 14 år. Det var en gruppvåldtäkt, men hon var inte tillräckligt full. Han blev frikänd. Offret ej vid hjälplöst tillstånd, men prova då själv när det är tre mot bara dig. Och se hur mycket du kan slå ifrån. Ja, jag vet, det finns lagar om sånt där. Men hur fan ska jag sitta här och fortsätta som vanligt när den här tjejen ska gå hem och ånger att hon sa något alls? Sitter ni och har det skönt på era höga stolar? Han är hungrig, han är bostadslös och framtiden ser rätt mörk ut. Han säljer faktum, men vad fan är det för timlön? Så vad säger du om att sova på en bänk och se hur lätt det är att ta sig upp? Ja, jag vet, det är inte rättvist här i världen. Men hur fan kan ni sitta där och fortsätta som vanligt och höja er egen lön? Men sen annan får ut 50 spänn om dagen. Sitter ni och har det skönt på era höga stolar? Jag ska försöka vara lugn. Jag ska försöka vara nykter. Jag ska göra mitt bästa för att inte bränna ner något. Jag ska försöka hjälpa till. Jag ska försöka göra skillnad, men har ingen aning om hur jag ska göra. För det är svårt när det närmaste jag kommer kryss vart fjärde år. Det tar emot att inte göra någonting när jag ser på all denna statistik. Sitter ni och har det skönt på era höga stolar?